Tajman här och idag ska jag spela till med Syberia. Jag har försökt med det här så en gång förr om sättet. Nu försöker jag bara stjäla terminologi från andra, men den här omgången som ändå är stulen, oavsett. Gör om det här, för inte det här, inte introt, utan det här jag ska spela. Nu ser inte jag pekar, faktiskt ingen som helst roll. Men jag ska spela Syberia i alla fall. Och jag redan som en quackshot så gjorde jag ett försök på det här förut, men inspelningen blev ingen vidare. Den här börjar ju mycket värre, men det brukar vara ett bra tecken. Här står för övrigt Kate Walker och stirrar på en kontrollpanel som jag hade lösningen på, men jag inte riktigt lyckats ut. Här står för övrigt nu ska jag ge mig på det här. Det vågar jag inte förra gången, men Gesellschaft der Ostschlussen? Ostslussen? Är det Östslussen? Barockstadt Schlussen. Och här har vi då en liten grej där det står vem? 5 problem an är det ett A eller B? Följande nummer telefonien. Ja, tyska. Det slog mig förut att jag inte har gjort min synkning än. Men det har jag gjort nu. Så att, mot pusslet. Och om man pratar i telefonen så så är det Barockstadt slussen med 4. Och för att sänka vattnet så är det nummer 2. Och så ska man avsluta med den där. Fantastiskt. Kan man ju tycka. Det är häftig konstruktion egentligen. Normalt. Ni kan inte se min utpekare, vilket är rätt skönt för att det förstör nämligen en del av upplevelsen av spelet. Men har jag glömt att göra någonting nu? Tror inte det. Nej, det har jag inte. Jag vet vad allting är till för. Jag spelade sådär 1,5 timme. 1:40? Någonstans däremellan. Men någonting. Ja, det var direkt efter quackshot med den inspelningen så blev det så här. Så att du kan tänka er att om jag låter trött på en inspelning och sen gör jag en inspelning direkt efteråt efter jag inte blev nöjd med min första, så låter jag ju inte piggare. Vilket kanske är en överraskning för somliga. Jo, men där är det. On the boat. Guten Tag, schöne mademoiselle. My husband say, "Hello, young lady. You want to talk to us?" Right, I've got it. I know now how the locks work. So guide your boat into the lock and I'll take care of the mechanism. Gottverdomme. Das ist inne echte ladies. Alle trois, rangez alle Dingen and obligados de dame. Ach, set content und zurück again. What did your husband say? You, hurry up. We hurry to travel again. Okay. We'll meet each other on the other side. By my train, okay? Om man ser här hur hög båten är så ser det inte riktigt ut som det skulle borde kunna gå in under den här bron utan att bara slå av alla skorstenar. Ja, det kanske de gör. Han kanske sysslar med att laga skorstenar dygnet runt. Jag menar, han är ju på väg mot en låst grind. Eller en grind som går ner i vattnet. Så jag vet inte hur man tar sig igenom heller. Antar kanske att den båten är ett spökskepp som kan ta sig igenom sånt där utan större problem. Nu är jag så himla förvirrad för jag minns inte vad jag har Jo. Jag minns inte vad jag pratade om när jag spelade quackshot förra gången. Och jag minns inte vad jag pratade om när jag spelade Syberia förra gången. Jag minns inte vad jag pratade om när jag spelade quackshot nu senast. Vilket gör det här väldigt, väldigt förvirrande när jag ska försöka minnas vad jag har pratat om och inte har pratat. Nu gjorde jag bort mig. Och inte har pratat om. För hur... Nej. Vattnet måste vara sänkt, eller? Försök att minnas att vattnet nu står... Sluta. Jag visar vart vattnet står. Nej, nere. Och att det borde åka upp... Nej förresten, det är ju en sluss. Och vad gör Kate Walker? Hon uppfyller sitt efternamn. Hon går. Men här är då vattnet hit och det blir inga avlagringar. Jo, det blir det visst. Men inte på den. Nej, okej. Så.
Så, spring Kate. Nej, spring längre så jag kan flytta på min tekula. Kate. Spring upp och så springer du bort till båten. Nej, men jag minns ungefär vad jag pratade om förra gången jag gick bort till båten. Och båten, tåget. Spring. För då är ju frågan vilken ordning jag ska göra saker i nu. För jag minns ju vad som jag gjorde ungefär exakt eftersom jag gjorde det här för... Ja, vad är det för datum idag? Det är den 8/8. Så vilken dag kommer jag få upp det här? Ja, kanske den... Ja, jag chansar på den 11:e. 11:e. Kan nog vara en vettig gissning. Sen när jag får upp den 12:e eller den 10:e och totalt misslyckas med min On the boat! Da, barge on other side! You still need us? What do we do now to tie my train to the barge? Mademoiselle Takatak, Lokokoko Mitchen. What did your husband say? You attach chain to train and chain put train with barge. Hop, catch us up. Hans högerarm såg supersuspekt ut. Där är kedjan. Kedjan behöver det här. Vänd på dig. Så ja. Duktig Kate. Nej men jag minns inte. Hon är så företagsam ibland. Ibland gör hon allting åt den. I den där vinkeln som kedjan var först borde inte... Det bara... Och som ni såg i den cutscenen så kedjan, den såg ut att gå här ungefär. Vilket borde betyda att båten var på land när den åkte iväg. Eller så är kedjan väldigt lång. Det blir fel. Om kedjan var väldigt... men kedjan var inte så lång sen. Dagens fråga är även när vi kommer hit. Hello, Kate Walker here. Miss Walker, this is Professor Ponce. I'm about to start my lecture on the Yukos at any moment. Please make haste to come. Okay, I'll give it my best. Excellent. We'll be in the main lecture hall. See you soon. Jo, det var här så är båten borta. Det är en så klippa. Ja, det ser inte vad jag pekar, men ni ser nog vad klippan var. Och varför det inte går ihop direkt. Här får vi ett samtal till. För att det finns aldrig nog... Minns jag fel? Eller är det slumpmässigt? Jag tvivlar på att det är slumpmässigt. Jag tror mest på att det är efter jag har vridit på den här manicken som vi får samtalet. Jösses vad ojämnt jag pratar. Alltså ljudvolym. Jag pratar ganska ojämnt snabbt också, men det är en annan historia. Men jag skulle sagt någonting innan jag blev så oförskämt avbruten av telefonsamtalet. Jag minns inte vad. Det kan ha varit om att båten bara är ett spökskepp. Men det skulle även kunna vara någonting annat. Ska vi se här. Jag sitter i spänd förväntan på telefonsamtalet nämligen. Hello? Where are you? Hi, Dan. I'm in Barrikstadt. What? Is that a town? I hope the man you're looking for lives there. Are you coming home soon? From what I gather, it's one huge university with an extraordinary station, aviary. If you could only see it, there are trees and birds everywhere. It's so weird here. Sounds like a great place for a bit of sightseeing. So, are you coming back soon? I don't think so. In fact, the train I'm traveling on has some kind of a mechanical problem. We've been forced to stop here. Us? I thought you were alone. Who's with you? Oscar, the train engineer. You're messing around with mechanics now, are you? Don't be so stupid, Dan, please. Oscar is an automaton created by Mr. Varlberg, the man I'm looking for. And he's not any old robot. He's a sophisticated butler type, if you see what I mean. He's a bit obsessive as well. Kate,
I don't know what they're feeding you in Europe, but don't you think it's time that you came home? But my mission still isn't finished. To hell with your mission. I don't know why you accepted it in the first place. If you just stuck to the middle of the road, then we wouldn't be in this mess. We? If there's any mess, it's me who's in it. And while I'm trying to come to grips with strange towns, you, my darling, are sitting at home on your butt. I seem to remember we had nothing against my departure. It was only going to be 2 or 3 days, Kate. Please, try to put yourself in my shoes. Your shoes. Not only do I have to fit myself into your diary, but I've got to get myself into your shoes as well? Is there anywhere else Sir would like me to put myself while we're on this subject? Look, I don't want to talk about it now. Call me back when you calm down. I was perfectly calm before I picked up your call. I only wanted a few words of encouragement, not your disdain. Was that too much to ask? You can be such a selfish... Takes one to know one, sweetheart. Det finns så många härliga kommentarer i det telefonsamtalet. Men det här minns jag att jag pratade om förra gången också, att om någon ringde mig och sa att nej, men jag är på tåg med min magiska robotvän Oskar. Han kör mig ut mot Ryssland, ut från Frankrike. Inget pass och okänt antal dagar har passerat. Då skulle jag också undrat vad de har ätit. Skulle kanske vara lite nyfiken på vad de har ätit. Men ja, jag skulle verkligen undra. För nej, det är inte en helt normal upplevelse hon har. Eller, det är ju frågan om, vad är en normal upplevelse i den här världen? Ja, inte i den här världen som är min värld, utan vår värld antagligen. Vi kanske inte kommer från samma värld, men oavsett vad jag lever i för värld och du lever i för värld, du som lyssnar eventuellt. Jag vet inte, vad gör du annars? Tittar enbart? Men då hörde inte vad jag säger. Ja, i och för sig, om YouTube någonsin imponerar framtiden att YouTube fixar sin så här röstigenkänningsgrej och kan lista ut vad det är jag sitter här och säger för stund. Så att det löser viktig, sån här processorkraft på att försöka utröna mitt svamlande från dåtiden, heter det. Så kanske det finns någon person som aldrig hör min röst utan bara läser den. Eller får den uppläst av en robotröst. Mycket udda upplevelse att tänka sig. Lite konstig. Undrar om jag hade kunnat... Nej, jag tänkte efter om jag hade kunnat tänka mig att titta på en Let's Play med någon som använder robotröst istället för en riktig röst. Nej, stor del av en Let's Play är för min del i alla fall bonk att höra personen på riktigt prata, just det, här i föreläsningen, som är sådär lagom lång. Och med lagom lång tror jag menar någonstans, om jag minns rätt så är den väl närmare 10 minuter. There you are, Miss Walker. Good. Take a seat quickly. I'm impatient to start my lesson. Ja, jag tror det är ungefär 10 minuter. Så det kanske går att hämta lite mer och dricka under tiden, eftersom jag redan har sett den en gång tyvärr. My young friends, a very exciting discovery, unimaginable up until only a few hours ago, has come into my hands and has finally allowed me to complete my study on the mysterious Yukol people. Lights, please. The Yukols are a people from the far north about whom very little is known. They live far away, very far away, on the frozen borders of Syberia. This distance and the climatic conditions of the region, which are unfavorable to human existence, have limited the size of the Yukol population and kept it out of reach of the scientific world. The handful of slides that follow are actually the only documentation we have in our possession. It was a Russian explorer who made these drawings and took these photographs 100 or so years ago. Today, we owe what we know about the Yukol people and their culture to him. We know that the origins of the Yukols date back to the last ice age. Curiously, evidence of their presence has been found in Western Europe, and more precisely in the prehistoric caves at the heart of the Alps. This people, it seems, undertook a long migration over centuries towards the far north of the globe. The reasons for this migration are due to the importance of the mammoth in their craft,
trade and culture. They used them for transportation and as beasts of burden. The mammoth brought them meat, skins, fat, and ivory. Man and animal lived in symbiosis. There's no doubt about it. Mammoths started to drift away from the region due to changing climatic conditions, and the Yukos followed them to the north, to the edges of Syberia. Prehistoric cave drawings, identified as Yuko in origin, first led me to the extraordinary hypothesis that the Yukos had managed to domesticate the mammoth. They are, to the best of our knowledge, the only prehistoric people to represent a man riding a mammoth. Today, because of this genuine mammoth skin effigy, identified by myself as an authentic Neolithic object, I can confirm this hypothesis. Yuko forebearers managed to tame mammoths. Prehistoric man uses little imagination. He draws what he sees and represents scenes from real life. This familiar day-to-day object is actually a children's toy. As we have seen, Yuko existence was inextricably linked to that of the mammoth. They used its skin for clothing and to make the roofs and walls of their houses. They used the tusks to build the frameworks of their homes, as well as weapons, tools, and jewelry. Curiously, the disappearance of the mammoth 12,000 years ago had no immediate effect on the Yuko's way of life. It seemed that for a long time after, the people maintained their strong bond with the mammoth through the centuries. As incredible as it may seem, the Yuko people have continued right up until the start of this century to feed themselves on mammoth meat and to use the skin for clothing and shelter. Their ivory craftwork industry is still flourishing. It would appear that to preserve ancestral customs, the Yukos learned how to exploit through the centuries the large number of frozen mammoth carcasses that were perfectly preserved in the ice of the Siberian tundra. They have been able to live mainly off this enormous freezer stock for almost 30 centuries. As plausible as this explanation may seem, it seems it is not enough for the scientific community who, I will confess, is greatly perplexed by the question. In the absence of acceptable scientific evidence, we have to make do with Yuko shaman artifacts. The research department that I have the honor to represent today lends no credence to the myths and legends that these tribal charlatans peddle. We have to take their stories at face value, mere tales to while away the long Siberian winter. The legend of the Siberian ice ark is a very good example. You are invited to find out for yourselves from the pamphlet that I had passed around to you. This legend would have us believe that today, somewhere on a lost island to the north of Syberia, there are living mammoths still in existence, a sort of hangover from the Ice Age. This small herd has been miraculously preserved for more than 120 centuries by the Yuko's tender care. And the island on which the pachyderms are said to live is called Syberia. My friends, I advise you to resist the temptation you may have to believe in this pish and tish. The island of Syberia is not charted on any map, and the idea that mammoths have survived to the 21st century is an idle scientist's pipe dream. The Yukos were sadly among the first victims of the colonization of continental Syberia led by the Russians in the 20th century. The Kolkhoz and Sovkhoz systems, as well as the exploitation, disdain, and humiliation people had to suffer, marked a definitive break in the Yukos' traditional lifestyle. And since the collapse of the communist regime, the Yuko population finds itself confronted with the same political and social upheavals that other Siberian communities are experiencing. There are two consequences to arise from this. Some Yukos have lost their tribal identity and have integrated into the Russian population. Others, however, have sought long and hard to re-establish links with their ancestral culture that was lost under the Soviet regime. Now, at the start of the 21st century, the last true surviving Yukos have gone to live on the vast territories of their ancestors. Nobody knows today where they live,
or how they survive. Their very existence would be a matter for speculation if they did not turn up periodically at the tundra's most isolated fur trading posts to exchange mammoth tusks for essential items. There ends my lecture for today. Thank you for being among us today, Miss Walker. Please make your way to the laboratory where you will find your mammoth doll. There are also photocopies of my lectures should you so require them. Ja, det är en lögn. Det finns inga fotostatkopior av hans föreläsning i hans rum. Även intressant att poängtera är här 2 saker. Han försvinner. Bara poff! Hans studenter som går ut genom den dörren, den är låst. Så de just det. Spring. De låser den efter sig. Och sen, för att vara extra duktiga så förvirrar jag mig själv. Eller? Nej. Jo. Men han löser i alla fall upp sig själv. Jo, här är en så här, vad heter de? Såna här band som man har i filmbiografer, ja. Det är skillnad från biograferna med horn? Horn? Ja. Nej. Någonting. Biografer. I alla fall. Där finns sådana band. Och här har vi då lot att hämta.